Det vi ska göra idag är att vi ska prata om hur man använder SQL för att komma åt en databas inifrån ett program. Eller överhuvudtaget komma åt en databas inifrån ett program. Om vi börjar med att prata lite om olika sätt att komma åt databasen. Att det man gör i grundkurser i databasen, vad vi har gjort hittills i den här kursen. Det är ju ofta att man sitter och skriver SQL-frågor. Antingen ett rent textgränssnitt eller något fönstergränssnitt som är en ruta som man skriver in SQL i. Det är ju text det också egentligen. Men det där är ju inte något sätt som vanliga människor så att säga jobbar med databaser. Utan typiskt så är det ju så att man har ett program av något slag som man jobbar med. Och sen inne i det programmet så finns det SQL-satser som skickas iväg till databasen. Så att man jobbar med programmet som i sin tur pratar med databasen. Istället för att man pratar direkt med databasen och skriver SQL. Ett alternativ till att sitta och skriva SQL, det är olika typer av grafiska gränssnitt. Och då är det fortfarande inte SQL i ett program, utan det är fortfarande att man jobbar med databasens gränssnitt på något vis. Och till exempel så har ni kanske sett Microsoft Access. Bara som ett exempel, här är ett sätt att ställa en SQL-fråga. I Microsoft Access, man har en tabell som heter produkter och så kan man klicka och hålla på lite grann och få fram att ja, jag vill ur tabellen produkter så vill jag visa fältet eller kolumnen produktnamn och kolumnen enhetspris. Och de rader jag vill visa, ja, det är de som har ett enhetspris som är större än genomsnittet av enhetspris. Och man kan ha lite mer komplicerade frågor. Vi kan ta den där. Då har vi en hel massa tabeller. Kunder, order, produkter med flera. Som är hopkopplade och det här, de här strecken här som kopplar ihop tabellen, det är egentligen joinar. Och vi har precis som förut angett vilka kolumner vi vill ha och vi kan lägga på villkor på det här framför. Och i Access så kan man dessutom skapa formulär. Ni ser att här har vi ett formulär med anställda. Det man gör är att man i ett gränssnitt kan rita upp hur formuläret ska se ut och sen kopplar man det till det som kallas en datakälla, det är antingen en tabell eller en SQL-fråga som gör att man kan hämta data ur databas och visa det här formuläret. Okay. Men fortfarande inte egentligen att man skriver SQL och har det i ett program. Och då ska vi titta lite på hur man kan göra det. Och det första sättet, det är det vi kan kalla databasspecifika gränssnitt. Det vill säga att varje databashanterare har ett eget bibliotek med funktioner som man kan använda. Och det jag tänkte visa då, det är MySQLs bibliotek. Vi bläddrar lite. Och så har vi ett program här. Det är ett C-program. Och ni ser att i början här inkluderar STDI och STDIO som man brukar ha. Och sen så kommer include mysql.hom, en sån här include-fil med en massa funktionsdefinitioner och eller funktionsdeklarationer och definitioner av datatyper som man sedan kan använda sig i program. Och sen har vi ett vanligt C-program med main-funktioner här. Vi har lite variabler i början och datatyper som heter MySQL och MySQL Row och sånt här, det kan man ju gissa på vad MySQL gör. Och sen kommer ett antal funktionsanrop och typiskt så brukar det se ut så här, oavsett hur man ska jobba med databaser. Att om man från ett program ska prata med databaser, ja, först har vi någon sorts initieringsfunktion, vi ser att den heter MySQL init. Och i det här fallet då så får man tillbaka från funktionen
någonting som vi kan kalla ett anslutningsobjekt. Det är en pekare till någonting som heter MySQL. Det är lite datorn, ska vi säga, den här uppkopplingen som man ska. Sen ska vi koppla upp oss mot databasen. Och då ser ni att det finns en funktion som heter MySQL Real Connect. Där jag skickar med en massa parametrar. Din patron är namnet på en dator. Root är användarnamnet. Här kunde det ha stått ett lösenord om jag hade behövt ett lösenord för just den här databasuppkopplingen. Och testa namnet på databasen. Och sen kommer några parametrar till som jag inte kommer ihåg vad de betyder. Och vad MySQL Real Connect gör, ja, det är förstås att det kopplar upp sig mot databasen och loggar in. För det brukar ju vara så här att man kör sin databasserver som ett annat program. Antingen på en helt annan dator, typisk databasserver, eller kanske på samma dator kan man också göra. Men det här är alltså klientprogrammet som kopplar upp sig mot det. Och då behöver man ju göra uppkopplingen och skicka med lösenord och sånt så att man kan logga in i databasen. Och misslyckades det, ja, kunde inte ansluta till databasen. Men om det lyckas, då kan vi gå vidare och börja försöka ställa frågor mot databasen. Då har vi en funktion som heter MySQL Query. Och då kan man ju gissa att, ja, det är den vi använder för att ställa den här frågan mot databasen. Skicka en SQL-fråga till databasen. Och ni ser att jag skickar en SQL-fråga. Select nummer, namn, telefon från person. Helt normal vanlig SQL-fråga. Och så kan den misslyckas. Det kan ju till exempel vara så att vi inte har rättigheter att titta på tabellen person, eller att tabellen person finns inte, eller den har inte de här kolumnerna. Massa saker kan gå fel. Frågan misslyckades kan hända om, och vi kan titta på med hjälp av funktionen MySQL här och vad som gick fel. Men under förutsättning nu att vi lyckades köra frågan och gå vidare i programmet, ja, då kan vi anropa en annan funktion som heter MySQL Store Result. Och resultatet från MySQL Store Result, ja, det är resultatet av frågan helt enkelt. Vi lägger resultatet i en variabel som heter Result. Eller egentligen så är det en sorts pekare till resultatet. Varför heter den Store, alltså lagra resultatet då? Jo, det är för att, igen då, vi kör den här SQL-frågan på data på server. Vi skickar iväg i texten, select nummer, namn, telefon från person till servern, antingen serverdatorn eller bara serverprocessen på samma dator. Och får tillbaka ett resultat. Och vad den här gör är att den hämtar resultatet och lagrar det. Nu kan ju ett sånt här resultat av en fråga vara ganska stort. Det kan ju vara miljarder med rader. Och vad just Store Result gör är att den hämtar hela resultatet och lagrar det lokalt här i klienten. Det vill man kanske inte göra, då finns det alternativa sätt. Det heter MySQL Use Result som man kan anropa istället. Vad som kommer att hända då är att man hämtar en rad i taget från servern. Då gör det inte så mycket om det är flera miljarder rader, utan man hämtar bara en i taget. Men det här sparar alltså resultatet här lokalt. Och när vi nu har resultatet, ja, då behöver vi något sätt att göra om det här till något som vi kan jobba med i vårt C-program. För att databasen jobbar med tabeller, som är en massa rader. Men C-programmet har ju liksom ingen tabelldatatyp man kan jobba med, utan vad vi har här är vanliga variabler. Och då brukar det alltid vara så att det finns någonting som heter fetch. Vi hämtar en rad ur det här resultatet som vi har fått från servern. Och i det här fallet är det MySQL Fetch Row som funktionen heter. Och man skickar in resultatet så att ur resultatet här hämtar man en rad och lägger i en variabel som heter Row. Och om ni kommer ihåg i början så hade vi Row. Ni kan ju bläddra upp och kolla igen i början. Ja,
variabel row går då på typ en MySQL row, så att ja, uppenbarligen så är det ju en ram. Och tydligen är det så att denna row-variabel är någon form av array. För ni ser att vi kommer åt, eller använder row-klammer 0, slutklammer 1 och 2 för att hämta de tre olika elementen. Och ja, förstås är det ju så att det är nummer, namn och telefon som vi kan hämta. Och ni ser, ni som kan se här, känner igen printen här. %s för att skriva ut de här texterna. Så vi får nummer, namn och telefon för just den här raden som texter, och så kan vi jobba med. Okej. Och eftersom det finns eller kan finnas många rader i resultatet, ja, då får vi göra en loop här. En while loop, så att så länge som vi får en rad här från MySQL Fetch Row, så länge som det inte blir en nullpekare som kommer tillbaka, ja, då har vi lyckats hämta en rad till. Och vi kan skriva ut dem. Okej. Och nu kan jag inte köra programmet för att den databasen funkar inte på den här datorn. Men om jag bläddrar ner lite grann här så ska vi se om jag kan... Ja, längst ner här så har vi utskriften på programmet. Nummer 1 med namnet Thomas och telefonnummer, bla bla bla, och så vidare och så vidare. Och här var det tydligen en som inte hade någon telefonnummer. Det stod ett nullvärde i den rutan i tabellen. Okej. Sen, när man har hämtat rader här, raderna i resultatet har tagit slut. Ja, då ska vi göra lite uppställning på slutet här. Vi ska avallokera det här resultatet. Nu var det ju inte miljarder rader, men det är några rader i alla fall. Man så att säga stänger det här resultatet. Det är ju lite som när man läser en fil i C eller Java eller vanliga programmeringsspråkar. Man öppnar filen, läser post för post eller rad för rad eller vad man läser. Och sen stänger man den. Och sen ska vi koppla ner från databasen med MySQL Close. Okej. Okay. Det här är bra så länge som man fortsätter att använda MySQL. Ska vi nu byta till exempel SQL Server eller Mime, och då inser ni kanske att då kommer det här inte att funka, för att det här är ju speciellt för MySQL. Vi kommer att behöva skriva om hela programmet från grunden. Och läsa på precis hur den här nya databashanteraren, om den har ett C-gränssnitt, hur det ser ut. Därför så hittade man någon gång på början av 90-talet eller kanske 80-talet, hittade man på ODBC. Står för Open Database Connectivity. Det var Microsoft som hittade på det här, och Open i sådana här sammanhang brukar betyda inte att man kan hämta källkoden och sånt, utan det brukar betyda att det funkar med olika system. Att det är öppet, det är inte låst till ett visst system. Och tanken med ODBC nu, det var att man skulle fortfarande kunna göra ungefär. Men det skulle vara ett gemensamt gränssnitt för olika databashanterare. Och istället så har man en drivrutin som man använder för varje databashanterare. Så att programmet ska se precis likadant ut. Men man kan byta vilken databashanterare man jobbar mot genom att byta drivrutin. Och låt oss kolla nu lite på ODBC, för vi ska ha en labb med ODBC. Nu kommer jag bläddra fram lite här. Vi har ett antal exempelprogram. Och vi kan kolla på ODBC test 01 då, som är det första här. Och ni kommer att känna igen en del saker nu med det här med att hämta en rad i taget och sånt. Här har vi testprogrammet och vi ser från 2003. ODBC har inte ändrat så mycket som dess.
Det funkar fortfarande. Men och det funkar fortfarande och man kan använda det och det har fortfarande sin plats med ODBC för att jobba på system, till exempel databaser som finns i inbyggda system. Men ofta nu för tiden när man ska göra, ska vi säga, mer vanliga databastillämpningar, jag ska bygga en webbplats eller jag ska bygga ett administrativt system för någonting, så finns det ofta lite modernare sätt än ODBC. Men funkar fortfarande och vi ska kolla lite på hur det går till här. Om vi tittar på vad som händer i programmet här så har vi vi inkluderar sqlext.h som är include-filen för de olika funktionerna och datatyperna i ODBC. Jag har gjort lite grejer här för att kunna köra det här både i Windows och Linux. Det funkar bäst i Windows för att ODBC utvecklades av Microsoft och om det är något som Microsoft är bra på så är det bakåtkompatibilitet. Saker ska fortsätta att fungera. Och det här kan man köra i Visual Studio 2013 till exempel. Vi har de här variablerna. EH som står för Environment Handle, alltså ett handtag eller någon form av referens till omgivning. Jag ritar några små variabler här så att vi kan se. Sen har vi Connection Handle, uppkopplingen mot data. Ni känner ju igen det här kanske från MySQL lite grann. Och sen har vi Statement Handle. Alltså SQL-statement, SQL-fråga. Då ska vi se vad man gör för någonting. Vi börjar här uppe, nu är det en massa kommentarer och grejer. Jag ska förklara de viktigaste bitarna. Ni ser att jag anropar SQL alloc handle, allokera ett handtag för ett environment, en SQL environment. Och jag skickar med en pekare till det här handtaget EH så att jag kan allokera, eller rättare sagt ODBC allokerar sin omgivning och så lägger vi en referens till den i EH. Och då ska den då returnera SQL success, vilket betyder att det gick bra. I annat fall så får vi skriva ut ett fel i det. Så att jag ska försöka rita upp hur man kan tänka sig det hela. Här har vi en ODBC-omgivning som Environment Handle refererar till. Det påminner om det här MySQL init som vi hade med MySQL. Sen igen då det här med bakåtkompatibilitet. Det finns flera versioner av ODBC. ODBC 3 har funnits ett tag nu och det är den, tror jag i alla fall, som är det senaste. Och då kan man då tala om vilken version av ODBC man använder. ODBC 3. Och sen ska vi skapa ett connection handle. Jag bläddrar upp lite till här. Jag använder samma funktion SQL alloc handle som jag använder där uppe för att göra det här anslutningsobjektet. Och det är så att säga leder inuti den här ODBC-omgivningen. Om det verkligen ser ut så här i minnet om man tittar, det ska jag inte lova, men så här kan man tänka sig det hela tiden. Så att det här är en ODBC-anslutning eller uppkoppling, connection. Och så har jag en referens dit från min connection handle-variabel. Okay. Än så länge har vi inte gjort någon uppkoppling till någon databas, utan vi har bara skapat det här objektet eller vad det heter.
Det är inget objekt i objektorienterad mening, utan det är allokerad data om och så. Nu då, nu ska vi göra connecten. Och då ser ni att jag anropar funktionen SQL connect. Jag skickar med min connection handle, 0 här. Och så skickar jag med lite data, demobasen. Ja, det är namnet på databasen jag ska koppla upp emot. Demo-user, ja, det är användarnamnet, flår är lösenordet. Och SQL NTS, vad betyder det då? Jo, man ska ange längderna på de här strängarna. Demobasen är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tecken lång. Så. Men istället för att sitta och räkna det för hand så kan man ange SQL NTS så får systemet räkna självt hur många bokstäver det är. Det är inte så svårt. Och vad den där gör då är att den försöker koppla upp mot databasen. Och ni kommer ihåg att jag sa det här om drivrutiner och så för att bli passat. Tanken är att man ska kunna jobba med olika databaser. Och då funkar ODBC så att de här drivrutinerna de hanteras centralt på datorn. Om man sitter på Windows så kan man öppna ett litet fönster via kontrollpanelen tror jag. Där man kan se alla det vi kan kalla datakällor, som kallas datakällor, ODBC-datakällor. Och en ODBC-datakälla det är då en databas någonstans som man kan koppla upp sig mot. Mer en drivrutin som passar för den databasen. Så om ni jobbar med Mimer och sitter i Mimer Administrator, då kan man ju skapa en remote-databas som då egentligen inte är att man skapar en databas utan man talar om att det finns en databas där borta på den här servern som vi kan koppla upp oss mot, den heter si och så. Och så finns det en drivrutin, Mimer har en egen drivrutin förstås. MySQL har en drivrutin om man använder den. Och det finns till och med drivrutiner för textfiler som man kan använda i ODBC så man kan jobba med textfiler. Och Microsoft Access finns det drivrutiner för också. Och de där hanteras alltså centralt av systemet. Och den här datakällan, ja, som heter demobasen, den har man då angett i det här ODBC-fönstret. Eller man kunde göra det från Mimer Administrator också. Så på datorn finns det en datakälla som heter demobasen. Och vad det här SQL Connect gör är att öppna den datakällan. Det vill säga kopplar upp sig mot den databasen. Okay. Det kan förstås gå fel, så vi kollar SQL Success, att det gick bra. Det kan ju vara massa fel här som gör att man inte lyckas koppla upp sig. Fel lösenord, datakällan finns inte. Nätverket är nerrörande. Så att här någonstans har vi en server. Och nu har vi gjort en uppkoppling. Jag ska försöka rita någonting som ser ut som en uppkoppling, ett rör här bort i server som man kan skicka frågor till och få tillbaka data. Sen ska vi som sagt skicka frågor, så nu ska vi allokera ett statement handle. Och då anropar vi allok handle igen och skickar med handle statement. Och här inne då, än en gång, så får vi en sak, nämligen ett ODBC-statement kan vi kalla det. Alltså en sats. Och i variabeln SH så lägger vi en referens dit på det här viset. Så. Då är vi redo att börja köra frågor. Och då ser vi att vi anropar funktionen SQL exec direct här. Som förstås motsvarar MySQL query som vi hade i MySQL. Och vi talar om vårt statement handle. Och då vet man ju vilken databas det är för statement handle. Vi angav vilken connection handle det var som man skulle använda när man skapade sitt statement handle. Och så skickar jag med en SQL-sats här. Select nummer, kommer namn från person.
Då finns ju den lagrad här och select nummer bla bla bla. Så den kan skickas till servern och servern kan börja skicka tillbaka resultaten. Och även här så kan det förstås gå snett. Tabellen kanske inte finns, den kanske inte har de kolumnerna, man kanske inte har läsrättigheter och så vidare. Så låt oss då titta på resten av programmet här. Ja, även nu så måste vi hämta en rad i taget. Och funktionen för det heter SQL Fetch. Och vi har en while loop här också. Så länge som det lyckas att hämta en rad, så länge raden inte har tagit slut. Ja, då ska vi skriva ut resultatet. Men först måste vi hämta datat. Och ni ser att här har vi lite datatyper. SQL Interview är en datatyp. SQL Show är en datatyp. Och number och name, ja, det är ju de variabler i C-programmet här. Där vi vill lagra nummer och namn på personen som vi hämtar data på som SQL-fråga. Och då använder vi SQL Get Data. Alltså först hämtar man hela raden med SQL Fetch. Men för att överföra data från här inne någonstans till C-programmets variabler som man kan jobba med C-programmet, så använder man Get Data. Och ni ser att här har vi lite datatyper, SQL C S Long, vad är det för någonting? Ja, det är heltalsdatatyperna. SQL C char. Ja, det är ju char här som är namnet. Vi skickar med 1 och 2. Ja, det är ju kolumn 1 och kolumn 2 i svaret på frågan. Och så skickar vi med var resultaten ska hamna. Variabel number och variabel name. Vi skickar med storleken på dem. Så att till exempel ODBC inte hämtar och lagrar en sträng som är längre än de här 20 tecknen som får plats i den. Det skulle inte vara så bra. Och sen har man dessutom number size här. Ni ser att jag skickar en pekare till number size. Det är för att få tillbaka storleken. Hur mycket data har ODBC-systemet hämtat och lagt i den här gången. Och sen kan vi skriva ut resultatet så. Om jag bläddrar tillbaka lite, nu kan jag inte köra det här heller, men om jag bläddrar ner, nej, det fanns inte med. Tillbaka till ODBC. Ja, man får ju en utskrift där av raden i tabellen. Nummer 7 med namnet. Sen när man har hämtat alla raderna, ja, då är det igen då att vi ska avallokera och koppla ner. Vi har SQL Free Handle för att ta bort vårt statement handle. Vi har Disconnect för att koppla ner uppkopplingen mot databasen. Vi har Free Handle för att ta bort CH, vår ODBC-anslutning. Och vi har Free Handle för att ta bort vår ODBC-omgivning. Då har ni sett grunderna då för hur ODBC funkar. Och det som är smart med ODBC då, det är ju att när vi behöver byta databashanterare, vi tröttnar på Mibre eller MySQL eller vad vi använder. Då behöver vi inte skriva om programmet. Utan det enda vi behöver göra är att byta ut drivrutinen. Man behöver kanske inte ens kompilera om programmet, utan man kan ha precis samma program. Jag bara ändrar så att den här datakällan, den som vi öppnar här i början av programmet, den som hette demobasen. Jag kan byta ut den, det kan vara en helt annan databas jag kopplar upp oss mot, det kan vara en helt annan databas hanterar. Och sen då när jag kör programmet nästa gång, eller
till och med om programmet gjorde en ny SQL-produkt, ja, då får vi den här nya datakällan som är en annan databas, en annan databas som tittar. Så programmet kan se precis likadant ut. Okej. Sen finns det en massa alternativa sätt att göra saker. Till exempel det här med SQL Get Data. Det är lite otydligt att varje gång som vi har hämtat en rad så måste jag anropa flera funktioner till bara för att överföra data från den raden till varje ordning i C-programmet. Då finns det en funktion som heter SQL Bind.com som kopplar ihop kolumnerna en gång för alla med C-variabler. Så att jag kan här innan jag kör igång frågan så kan jag koppla ihop, låt oss säga kolumn 1 med variabeln under och kolumn 2 med variabeln nej. Och det kan vi titta på alldeles strax. Först ska jag bara visa ODBC-test 2 CPP. Det är samma program som vi hade här. Skillnaden är att nu så använder vi C++. Bara för att visa att det funkar i C++ också. Man måste inte vara gamla C, utan det funkar i C++ också. Och ni ser att man kan använda sådana här strömmar som man har i C++. ODBC-test 3 med SQL Bind.com. Ja, i början ser allting precis likadant ut. Hela vägen till SQL Exec Direct där vi kör frågan. Men sen ser ni här att jag använder SQL Bind.com för att binda kolumn 1 till variabeln number, kolumn 2 till variabeln name. Och sen kör jag då SQL Fetch. Och då automatiskt så hamnar numret och namnet i rätt variabel. Det kanske inte är så stor och viktig skillnad. Vad som däremot är en lite viktigare sak är att man kan skilja att skicka texten till frågan och att göra optimeringen av frågan. Kan man skilja från att faktiskt köra. Ni ser att här står det ju SQL Exec Direct. Kör frågan direkt. Och alternativet till det är att dela upp det här. Låt mig visa ODBC-test 4. I början ser det likadant ut. Connect, bla bla bla. Men efter att vi har gjort allocandle här så här så kör jag alltså inte SQL Exec Direct utan jag kör SQL Prepare. Jag skickar frågan, select nummer, kommandant från person. Och än så länge körs ingenting utan det bara skickas till databashanteraren. Kompileras, optimeras och sen då så kör jag själva frågan. Så att jag har delat upp det i två steg. Det kan vara bra, säg till exempel att vi av någon anledning måste köra samma SQL-fråga många gånger i programmet. Kör man SQL Exec Direct, ja, då kommer frågan att parsas, kompileras, optimeras för varje gång. Men här så gör vi det en gång och sen bara kör vi den på nytt gång på gång. Okej. Sen ska vi titta lite på hur man skickar data till databasen. Här har vi bara hämtat saker från databasen. Vi har inte ens angett något where-villkor med ett värde, utan det är bara hämta data från databasen. Men man vill ju kunna skicka saker till databasen, dels lägga in saker med insert och update och sådär. Eller ha ett where-villkor. Så
Då kan man använda parametrar till sina frågor. Och om jag tittar på ODBC-test nummer 6. Så får jag bläddra ner lite grann till där det kommer här. Här har jag en vanlig SQL fetch. Ni ser att jag har typ samma fråga som jag hade förut. Select nummer, komma namn från person. Men sen här nere då så... Ja, förresten, jag ska säga en sak till här. Det har vi inte pratat om förut. SQL close cursor. Har vi nämnt begreppet cursor överhuvudtaget i kursen? Jag tror inte vi har. En cursor är inte en liten sak på skärmen som blinkar nu eller en pil eller något sånt, utan en cursor, det är, kan man säga, en radpekare till resultatet från datan. Vi får ju ut ett resultat som ser ut så här. Och när vi hämtade rader från resultatet, ja, då använde vi SQL fetch. Men då finns det en sorts pekare som anger att ja, nu är vi på den här och den här. Och det är den pekaren som är en cursor. Eller cursor, det är latin egentligen. Det betyder löpare, och så springer liksom. Springer längs tabellens rader. Och det dyker upp i det här sammanhanget i form av anropet SQL close cursor. Det vill säga, när vi har öppnat frågan med SQL Exit Direct, hämtat raden med SQL Fetch, ja, det är en cursor vi jobbar med. Och för att nu avsluta här så kan vi, istället för att avallokera allting, så kan vi stänga cursor, close cursor. Men, jag tänkte visa då, det är ju det här med parametriserade frågor. Nu vill jag ställa en fråga som ger oss personer med ett visst namn och ett visst nummer. Så att här har jag lite C-kod. Ange namnet på en av personerna och så läser man in det. Vi läser in numret på en person. Och så skriver vi ut att du har valt det och det numret och det. Då så ska vi koppla det där till parametrar. Jag bläddrar upp lite grann här. Funktionen SQL bind parameter, och det påminner lite om bind koll som vi såg förut, bind koll upp. Det är bara att nu är det data som ska skickas till databasen som binds till variabler. Jag hade en variabel som heter wanted name, ja, den binder jag till parameter nummer 1. Jag hade en variabel som heter wanted number, jag binder den till parameter 2. Och sen när vi kör frågan har vi en exit direct här. Ja, då ser ni att det står select nummer, komma namn från person. Where namn är lika med frågetecken. Or nummer är lika med frågetecken. Och när man då kör den, ja, i och med att vi har bundit parameter 1, det första frågetecknet, och parameter 2, det andra frågetecknet till variabler. Så det som kommer att hända, det är att värdena som finns i de variablerna hämtas och det är inte så att de stoppas in i texten, utan de skickas med tillsammans här, så att ja. Man får dem som parametrar så här databasen och databasen kör frågan. Och sen då, så, ja, då får man göra likadant som förut med fetch här för att hämta resultatet. Hade man kunnat bygga en stäng av allting? Jag hade i mitt program kunnat bygga en sträng. Om jag till exempel matar in namnet Olle och namnet 7, eller numret 7, så hade jag kunnat bygga ihop en sträng, en fråga, för att det här är ju en textsträng. Jag hade kunnat bygga ihop en fråga, select nummer, komma namn från personen, var namnet lika med Olle och nummer är lika med 7. Det hade funkat jättebra, och så hade jag skickat det till databasen. Men vad har man för risk då? SQL-injektion. Ja, SQL-injektion. Om jag gör alltihopa textmässigt,
Ja, om namnet ser lite konstigt ut. Det innehåller sådana enkelfnuttar som man använder för textsträngar i SQL. Då kan man lura databasen att göra något annat än att programmera den här tätt. Och det där slipper man om man har parametriserade frågor på det här viset. För att det är inte en stor textsträng som byggs upp, utan parametrarna skickas separat från texten här i frågan. Okej? Okay. Vi ska som sagt göra en labb på ODBC och jag tänkte nämna lite grann om den. Tanken är att man ska jobba mot en databas och kunna, om man nu har den här demodatabasen som finns från grundkursen i databasen med anställda och avdelningar och sånt. Så är tanken att man ska kunna göra lite enkla saker, till exempel lägga in en ny anställd, ändra lönen på en anställd, ta bort en anställd. Då vet ni det här med integritetsvillkor. Att till exempel, står det att anställd nummer 7 är chef för anställd nummer 8. Ja, då får jag inte bara ta bort anställd nummer 7 hur som helst. För att anställd nummer 8 har ju nummer 7 som chef, då ska det finnas en nummer 7 som är chef. Och det där kan man ju styra på två sätt. Antingen att man helt enkelt i databasen anger en foreign key. Då kommer ju databasen att se till att, ja, står det att nummer 8 är chef, ja, då ska det också finnas en nummer 8. Sen kan man kolla det i programmet också. Det vill säga att om användaren väljer att ta bort anställd nummer 7, ja, då börjar programmet med att kolla, ja, finns det några som har nummer 7 som chef? Ja, det fanns det. Ah, då får vi inte ta bort. Och försök gärna få det där att funka på ett bra sätt. Och risken är att man behöver göra på bägge sätt. Dels ha den där foreign key i databasen. Bara för att vara säker på att det inte blir några chefer som inte finns. Men vad händer om man i databasen har lagt en foreign key och så försöker man ta bort chefen? Fast det finns sådana som har den personen som chef. Vad händer då för att det? Jo, typiskt så säger databasen Integrity Constraint Violation FK473. För att internt i databasen så den här foreign key, den är lagrad som FK473. Och det är ju kanske inte någonting som ett användarvänligt program ska säga till användaren. Olle har slutat på företaget, jag tar bort Olle. Foreign key integrity violation, säger programmet. Va? Vad är det? Säger användaren. Utan vad programmet ska göra är att den ska säga att nej, tyvärr. Olle är chef för Claes och Bengt. Så därför måste du ändra vem som är chef för dem. Eller något sånt. Så att då kan databashanteraren behöva, eller då kan programmet behöva börja kolla de här integritetsvillkoren. Då behöver man faktiskt göra det på två ställen. Dels i databasen med foreign key och dels i programmet. Bara för att det ska bli mer användbart. Okej. Okay. Då tar vi rast.